talet populariteten blir allt mer populära och då släpps det tillbehör som gör att spelaren kan ta sig in i sin tv och bli huvudkaraktären. Men på grund av ett fabrikationsspel så kunde spelaren inte ta sig ut igen. Tillbehöret förbjöds. 10 år senare är den hemska historien bortglömd. När den föräldralösa pojken Olle är och leker hos sin oerhört töntiga kompis Stina bestämmer de sig för att gå upp på vinden. Men när de letar bland Stinas pappas grejer som han lämnade efter sig när han försvann för snart 10 år sedan hittar de ett mystiskt tv-spels tillbehör.